ett tag, jag har fått lov till att komma hit då. Kan jag sitta eller? Ja, du kan sitta, ja. Ja, sitta. Jag slår deg ned. Ikke slå meg ned. Nei, jeg skal ikke slå deg. Nei, bare, du kan sitta. Jeg kan sitta. Ja, ja. Salam, jeg heter Odin. Det er sånn, du må wipe. Du vill ha baby wipe? Är snu där jag ska wipe dig. Det ska gå. Bara. Kom, det går bara. Jag ska vara. In i Iran det går bara. I Norge har vi corona. Restriktioner. Men ja, du är här för att söka jobb. Här står det. Det står Odin här då. Jag heter Omid. Omid, ja. Är det Omid? Ja, Omid, ja, men det står kanske har du skrivit fel då, för där står det Odin. Ja, kanske jag det går väldigt fort, vet du, ja. På den tastaturen. Tastatur. Tusen tack. Och det är kanske jag skrivit fel. Jag skrivit Odin med icke vilje. Ja, jag vet. Men jag har sent många gånger söknad till Pickpock. Ja. Och jag har inte fått ett svar. Är det därför du sa till mig att komma på intervju, jobbintervju? Ja. För du läste Odin? Nej. Jag har sent många gånger för samma söknad CV. Jag har aldrig blivit inkallt till kallt. Och så när du ser till mig, det står Odin med samma söknad CV, du har sagt till, jag skönner inte. Oh, ja, nej, det är inte därför, jag är inte rasebevisst i det hela. Du har jobbat i barbershop i 2 veckor. Är det i barbershop? Ja, barbershop. Har du sett i Amerika, där barbershop, där dina fettare, det står kaliper med maskin. Ja. Det är som maskin, oj. Frisörsalong? Var frisör? Som du klipper hår, sånt stämma klippa hår. Där är jag för jag blev förvirrad. Men här står det varför du jobbar i 2 veckor då? Are. Ja. Jag jobbar 2 veckor. Ja, varför slutade du? Väldigt lång historia. Mm. Är väldigt lång historia men kort fortal. Ja. Det är den han chefen min. Ja. Han säger till mig, "Omid, du ska bli med mig på rummet bak. Jag ska ta på dig." Är det mikrofonen eller? Nej, den är på, Aziz. Det är iransk intelligens, de följer med, du må vara försiktig. Men de dreper dig. Ja, hvis du blir tatt på av en annan man. Men du liker det, eller inte? Nej. Men för exempel, är du god på att vakna upp tidigt på morgonen? Ja, jag är väldigt flink. Jag står upp klockan 4-5. Hvorfor våkner du så tidlig? Nei, det fordi der jeg har en familie i Teheran. Ja. Tusen takk. Alle sammen, tusen takk. Men ja, du, ja, Teheran, ja, ok, men cool. Jeg ringer familie, jeg sier hvordan går det med koa mi. Ja. De sier, ja, det går bare, vi har, hva heter den du gjør sånn? Sånn, du melker kua. Ja. Ja, det också då. Ja, okay, vi ja. Också. Mm, ja, bra kontakt med familjen, det är hyggligt. Det är det kjempefellott. Så du kan jobba, ja, det startar tidigt, men då bara ja, så hvis du vill ha jobben då, men där då är en nyhet då. Apropå lön. Det vi kan ge dig, det är 109 i timmen. Är det grejt? 109. Ja. Si wallahi billahi ismillahi. Wallahi. Tusen takk, 109 är det bästa jag har fått. Ja. Ja. Så då startar de 2 veckor. 2 veckor. Mm. Okej, okay. Kjempebra. Ja. Kjempebra. Om 2 veckor. Jag har fått jobbet. Ja. Var jag ska signera då? Du, jag sender dig på e-post. E-post. Har du e-posten min? Ja, ikke det. omid@hotmail.com. Are, tusen takk. Jeg veldig kjekk. Jeg setter en penis på at du signer til meg. Ja, det din mail. Liker du gutter? Nei. Hvorfor du ikke liker jenter? Nei, det snakker jeg ikke om på jobbintervjuer, men ja, du kan dra nå, hvis du vil det. Ja, de hører, ja. Men da ses vi om 2 uker, da. Det er ingen som jeg ikke hører nå. Jeg er ikke homoseksuell. Ok, tusen takk! Det er veldig bra. Tusen takk! Det går fint. Da ses vi. Vi snakkes, ja. Jeg snakkes. Jeg sender deg mail.